Hörrni, nu ska vi hem till en kvinna med många järn i elden. Hon skapar smycken, träningskläder, böcker, djupdyker i kungligheter och har en podd som heter Säker stil. Häng med upp nu till Ebba von Sydow. Man ser ju liksom direkt att det är någon influencer eller känd person som bor här. Det hänger ett litet kajabud här. Då tar vi och ringer. Det är sista piffet. Slängs grejer. Hej! Hej! Börjar vi nu? Ja! Okay. Välkomna! Gud vad trevligt! Och du har fått någonting här. Rätt på dörren. Ja. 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 The life of Ebba von Sydow. Jag vet. Alltså det kommer bud. Hur så? Ja, men så trevligt. Kom in! Ja, kan inte du berätta då? Du har fullt ös nu. Ja, men nu är det... Jag är så glad att du gick till detta. Så jag med. Hur många gånger? Det är som liksom evighet. Jo, men jag är väldigt glad. Du har ju fullt ös. Så att jag känner mig väldigt glad att få sno din tid lite här nu. Nej, men det var ju underbart. Jag vet inte om det var meningen att man ska vara liksom sminkad och klar. Nej, vet du, jag älskar att du inte är det. Bra, för detta var en liten slott, som vi hade här. En liten sån tid. Ja, en liten slott emellan. Men berätta. Sen är det i och för sig en ledare på rätt som väntar på mig, så hon kan faktiskt... Hon kan vänta lite. Hon kan vänta. Du har väntat mycket på henne. Ja, jag har väntat väldigt mycket på henne. Nästan går på ett ut. Ja, men vi är vet hon liksom alltid att vi har... den som är sen? Eller är du också... Vi är lika försenade till varandra. Anneza. Så vi är lika respektlösa. Ja. Men det är ju fint. Vill du ha kaffe eller te? Kaffe. Ja. Men gud, då den här nya trevliga Nespresson. Ja, halvnya, men den är väldigt trevlig. Mm. Vill du ha kungakopp eller drottningkopp? Oj, det är finns Charles olika. Kung Charles eller drottning Elisabeth? Då vill jag ha drottning. Ja, men varsågod. Ja, det kände jag var trevligt. Kung Charles. Men gud, vad kommer de här ifrån? Nej, men den här köpte jag när jag bevakade kröningen av kung Charles för Sveriges Radio i London. Alltså jag har liksom en grej för sån här minneskoppar. Ja. Tycker liksom att det är så trevligt. Kaffet smakar lite gott i det. Ja, då får du ett härligt minne. Ja, men hur mycket gör du av den delen nu? Alltså den kungliga delen? Ja, men nu så driver jag podden Monarkerna på Sveriges Radio varje vecka. Mm-hmm. Och så har det varit ett väldigt kungligt år. Ja. Så ja, det har varit jättemycket. Mm. Hur länge har du... Det är drottningens del eller vårt del? Oj, nej. Nu har det hänt något. Varför du sa den där fina lilla maskinen? Ja, den där fina Nespresso. Jag behöver verkligen den här kaffen. Börjar brinna lite. Exakt. Nu verkar det som att jag så här aldrig gör kaffe hemma hos mig själv. Så inte, show. Inte så kan jag stoppa ner en podd. Jag har någon som gör kaffe åt mig. Men det har du inte. Det här är väldigt härligt i sån här Hollywood hemma hos alltid. När de så här, can I make you coffee? Och så ser man att de aldrig nästan gör sin egen kaffe. Men det är sjukt. Det kan man väl ändå göra. Är det goals eller är det mardröm? Jag tror inte jag hade velat ha det. Okej, så du kör den här podden? Ja, så jag gör podden Monarkerna där vi rapporterar om kungligheter runt om i Europa. Mm. Och så är det då Säker stil-podden. Mm. Och så har jag Sällskapet tillsammans med Cecilia Blankens, vars badrumsskott du borde gå hem till för övrigt. Så du har alltså tre poddar? Ja. Ja. Precis. Och sen har du nu spelat in och sen har jag TV. In Alla mot alla. Så därav också ser det ut så här lite överallt hemma det här hos oss. Fråge... Ja, det här är liksom en blandning av alla frågekort. Du kan få ta några om du vill. Så allmänbildat. Så sådana här ligger i alla mina handväskor just nu. Och lite strategiskt i köket. Jag kan alltså testa barnen på det i morse. De här, det vet man att det här liksom kan komma, eller? Nej. Nej? Absolut, det här är bara... kommer. Det är liksom bara mentalt för att, så här, bara för att träna. Lugna min stress, så har jag sådana kort och så tänker jag så här, då kan jag åtminstone det här. Förstår du? Vad heter kalsongmärket som bland annat Fredrik Ljungberg gjort reklam för? Nej, men vad i helskotta var det? Ja. Det känns det ändå som en sån liten skojfråga. Alltså, du vet, det skulle kunna komma. Mm. Ja, det skulle jag inte kunna det. Men vet du vad? Det skulle Olof Lund kunna. Ja, just det. Din partner. För det är en fotbollsfråga, nästan. Ja, den hade han ju absolut kunde kunnat. Kunde du? Nej. Men vad kan det vara? Säg vad började du på? Säg vad du började på bara. Ja, Är det, nej, inte Kevin Klein? Jo. Är det Kevin Klein? Just det var en grej när han gjorde det. Det borde vi ha kunnat. Ja, det borde, man borde åtminstone ha gissat på det. Jag vet, det finns väl inte så mycket. Nej, precis. Det hade ju varit det, vilket som. Ja, ja, så är det. Alltså, du har fullt ös med det då. Och du har varit på bokmässan. Jag har varit på bokmässan och lanserat min bok Kungliga kärlekssagor. Mm. Se om jag kan bjuda från barnet upp, eller? Jag kan...
bjuda på. Får du lov att ha en liten pralin? Oj, vad är det här för fint? Kaffet! Nej men sluta. Kungliga kärlekssagor, Ebba von Sydow. Ja. Det här är boken alltså. Jag gör mitt eget kaffe, men jag finns på en pralin. Alltså du finns på en pralin. Det är goals. Jag har ju bevakat alla kungliga bröllop. Gjort dokumentärer om kronprinsessan kring hennes 40-årsdag. En väldigt rolig grej var när jag gjorde förlovningsintervjun, vilket i kungliga sammanhang är så väldigt en klassisk kunglig intervju med Carl Philip och Sofia. Fick jag liksom komma till slottet och så sitter man där och så sitter de på en liten guldsoffa och så ska de typ säga det är så klick och prata om sin kärlek. Det var väldigt roligt. Du har gjort otroligt mycket saker ju. Vad är det roligaste? För det är ändå spridda skurar, det är kungligt och det är mycket mode. Och... Vet du att det allra roligaste är nog den här boken som jag skrivit nu? Är det det? Den här ljudboken. För det var så kul och så läskigt. Det är liksom min skönlitterära debut, så det är skitläskigt. Shit. Jag har liksom flyttat in i huvudet på Grace Kelly, fått gå loss på liksom detaljer, historisk research. Otroligt kul, otroligt läskigt. Och ändå då kul att blanda upp då med lite lättare liksom mode och lite precis, skojsigt. Men där kom ju allt in liksom. Mm. Och sen är ju säker stil, vi har ju så roligt hela tiden. Ja. Och vi firar 10 år nästa år. Är det 10 år sedan? Vi var så oroliga, Emilia. Vi satt häromdagen och hade möte och bara tittade på varandra. Har vi räknat rätt? Har vi nu gjort en logga och allting och så är det inte 10 år. Ja. Men vi har räknat det. Det är 10 år. Ja. Och böcker på det. Det hade ju varit väldigt antiklimax om någon kommer på nu att det är 8. Och bara, ner med loggan, ner med allt. Hur ska ni fira det här? Nu gör vi en grej av det. Ja. Hur ska ni fira det? Alltså hur ska vi inte fira? Vi ska fira kungligt. Vi ska fira hela året. Det är så härligt. Ja. Gud vad trevligt. Det blir, har ni gjort någon livepodd? Vi har inte gjort någon livepodd. Vi tänker rosa prinsesstårtor. Vi tänker stilutmaningar. Blir det en livepodd? Ja, tycker du det? Ja, med liksom, bubbel och tårtor. Ja, jag är så imponerad av alla som vågar det. Jag tycker det känns lite läskigt. Tänk om ingen kommer. Men det, ja, tänk om det man inte levererar. Men du gör ju massa andra sådana jobb. Ja, men jag vet. Men där hänger liksom bara säker stil är så vår lilla bubbla på något sätt. Så då känner jag så här, hjälp. Och alla där känner ju er. Ja, men alla som gör livepod, då gör de det superbra och liksom levererar. Och tänker Emilia så här, när vi pratar om det. Hon bara, okej, jag måste liksom ha en symfoniorkester. Jag måste sjunga. Måste jag det? Måste alla kläder? Så vi liksom, då blir det så upptrissat. Och så blir bara, det ingenting. Då blir det ingenting. Nej, då blir det ingenting. Men jag tror kanske... att det hade gått 100% hem. Ja. Och i det lilla. Man behöver inte göra det så. Nej. Folk hade tyckt det var kul. Ja. Men du, kan inte du bara visa oss lite lätt runt här? Jag vill ju verkligen se din, eller många vill verkligen se din klädförvaring. Och ja, hur ser det ut i en säker stil? Hur ser det ut i en säker stil? Just nu är den inte säker stil. Jo, det är en säker stil. För säker stil är också livet. Ja. Och det är en process. Men här bara, här hänger jag mest av min tid. Mm. I det hörnet i soffan där. Vad är det här för spännande? Och det här är min morgonrutin. Fiberblandning? Ja, gud. Mm-hmm. Har du inte testat detta? Nej. Så då gör jag liksom havregrynsgröt. Och så kör jag i det, lurar i det i barnen. Och så får de äpplemos, gröt och detta på liksom en rad i baren här. Mm. Och så är det klart. Sitter de här i baren? Ja. Så, 1, 2, 3, tjoff, klart. Har du några skönhetsprodukter i kylen? Brukar du lägga... Ja, men jag brukar ha mina ögonpads. Ja. Men tog jag ut dem för att jag tänkte att jag skulle gjort det lite innan ni kom här. Men det hann jag inte. Nej. Så de kommer vi hitta... Ja, exakt. Ja. De hittar vi i badrummet. Ja. Och jag har en fråga till dig sen som är otroligt viktig. Oj, det ser jag fram emot. Är det här en liten kontorsdel? Ja, mm. Så här sitter jag och hemmakontorar lite. Har vi något kul här? Björn Axén. Ja, men precis. Den kom släppte ju en liten trevlig bok här. Ja, jag kändes väldigt spännande. Och så har vi väl lite... lite säker stil hoppas jag verkligen att vi har där. Och så har vi lite säker stil. Jag fick den här av min mamma. Vad härligt. Visst. Här är en annan bok som jag har skrivit kapitel i. Bellfesten. Ja, den är jag väldigt stolt över. Oj, vad trevligt. Nej, men här är mitt lilla office som ni ser här. Ja. Har du alltid varit intresserad av mode? Så jag har ju alltid det. Ja. Och när jag började jobba på Expressen som chefredaktör, alltså då hoppade jag av juristlinjen för att liksom ta ett break från det. För jag tänkte att det skulle bli advokat. Och så tog jag liksom bara ett litet break för att det kom ett så roligt erbjudande. Och sen går det som det går. Det var bara för roligt. Ja. Jag tänkte, nästa termin. Men jag är förstås
glad över att det blev som det blev. Mm. Jag hade nog varit på tok för liksom otålig och good enough person för att vara jurist, tror jag faktiskt. Ja, förstår. Men det var ändå din stora dröm. Ja, då var det det. Eller vet du vad, skriva var min stora dröm. Och då tänkte jag, det kanske man får göra i det jobbet. Ja. Jag har liksom alltid startat skoltidningar, alltid skrivit, alltid jobbat med studentradio, spelat in egna kassettband. Har du något bra svar på det? Kan du komma ihåg så här, när började ditt intresse för det man gör? Ja. Ja, men jag, mitt liksom skönhetsintresse började ju jättetidigt. Alltså jag älskade ju att sitta så, borsta mammas hår och sätta upp, du vet så. Men sen fattade jag inte riktigt vad det kanske var man gillade. Nej, eller att man kan göra ett jobb av det. Exakt. Mm. Utan man var mer så, det här är lite skojsigt att hålla på med. Men då höll du på att skriva istället. Ja, och det är väl så med kreativa yrken, eller hur? Exakt. Det är nog väldigt vanligt, tror jag, att man då som du och jag tänker att så här, det här är ju hur kul som helst, men kan det bli ett jobb? Nej, jag ville ju bli veterinär. För det var ju så ett jobb, alltså som jag visste fanns. Precis, och min mamma är läkare. Mm. Jag tänkte att jag skulle bli läkare. Och det är väl i och för sig det enda jag kan ångra, det hade också varit väldigt kul. Ja, men du har ett väldigt roligt jobb. Ja, jag har ju det. Eller väldigt roligt och väldigt diffust. Men du, där borta, är det där du förvarar din säker stil? Let's go. Ja, skål. Let's go. Kung och drottning. Men gud, det här var så festligt. Det här är inte vardagsgarderoben. Men alltså jag har liksom bara, det här fest. Är, jag har bara det här. Festgrejer, nej men det är de här grejerna jag har. Och sen så till vardag så har jag liksom ett par jeans, ett par blå jeans, ett par svarta jeans. Det är så T-shirtar och så har jag mina träningskläder som jag kommer behöva sätta på mig snart för att jag ska iväg efter detta. Mm. För du har ju startat träningskläder också. Ja. Berätta, hur kom den idén upp? Ebba Sport. Ebba Sports, ja. Du började gilla att träna och sen... Alltså jag gjorde liksom en livsomställning egentligen. Från att ha varit den som aldrig trodde att jag skulle tycka om att träna. Till att på något sätt knäcka koden till att så här, det är som att borsta tänderna. Jag måste bara göra det. Mm. Och det är min absolut bästa terapi. Mm. Så nu har jag liksom fattat det. Och så efter att ha jobbat i mode i liksom 15 år så har jag också sett att det är extremt svårt naturligtvis. Jag har liksom den största respekt för alla som gör klädmärken. Men däremot kände jag så här, träningskläder, där saknas det någonting i min nisch. Mm. Eftersom jag älskar att ha träningskläder jämt. Ja, alltså det är träningskläder det. Eller... det är antingen eller här. Det är liksom träningskläder eller det här. Ja. Så. Och då så ska ju träningskläderna vara just liksom minimalistiskt, schyssta, inga loggor, svinbra kvalitet, det svarta ska hålla sig svart. Du måste visa någonting sen när du tar på dig. Ja, jag ska faktiskt också, jag känner alldeles avklädd här i liksom morgonrock. Nej, så trevligt. Det är verkligen att komma hem till ditt badrum så här. Jag känner också mitt hår. Nej, så trevligt. Jo, vi måste prata om det. Ja. Vi måste prata om luggen. Vi måste prata. Mm. Okay, jag ska vara helt ärlig och säga att hade jag kunnat göra det här så hade jag gjort det innan du kom. Men nu måste du visa mig, för den här är helt nyklippt. Vadå, du brukar inte ha lite luggigt? Aldrig. Nej, men du har ändå haft någonting va? Nej, nästan inte. Jämlångt. Nu rök det allting. Det är jättefint. Ja, men tack. Ja. Och du har ju en Dyson, såg jag. Nej, tyvärr. Nej, vad synd. Kan vi klippa lite ändå? Du vill liksom klippa ännu kortare? Jag vill liksom ha lite mer, tänkte jag. Va? Jag kände att det är så här, så. Och sen så vill man inte ha någonting där också. Ja, fattar. Att du vill ha lite mer layer här. Ja. Det hade jag kunnat tänkt mig, absolut. Eller? Ja, det här. Ja. Det är för långt. Kan du göra det med nagelsax? Så. Nagelsaxen. Alltså om man får henne gratis. För att det är ju en deal. Du är här, du klipper lite. Ja. Sant. Det skulle jag sagt åt mig att tänka. Jag tar kökssaxen, det är bra. Men vad bra. Liten bara. Vad glad din frisör ska bli så. Han kanske blir väldigt ledsen då, Victor. När jag kommer så. Klipp med kökssaxen. Vi ser cliffhanger på den. Kan bli så. Ja. Mm. Och här förvarar du lite. Och här förvarar jag liksom lite, nej men det är lite mer. Men gud, det är mer fest. En gammal Ellegalan. Stass. Wow. Alltså. Och så håller jag på och Men så du menar att dina vardagsgrejer, det ryms liksom i en liten garderob typ? Ja, men det gör det. Här är liksom kavajer. Mm. Så. För det är ganska luftigt i garderoben ändå. Ja, och här är de enda jeansen. Ja, shit. Jeans, två på svarta kostymbyxor. Och en svart kavaj, en ulljacka. Här är det kvalitet framför kvantitet. Jag vet inte, men jo. Och sen så behöver jag sån här grejer liksom i jobbet. Det blir ju ändå. Ja. Och sen är det vissa grejer som jag inte kan göra mig av. Men den här hade jag när jag sände på Sessa Madeleines bröllop. Det var en fullständig katastrof. Var? Jag fick alltså byta i direktsändning. Varför? Därför att det är en gammal akne. Ja. Älskar den, känn vad härlig ändå. Mm.
Jätteskönt. Men vad hände? Blev det fläckar? Därför att det blev en stor ballong. Aha, nej. Plötsligt började folk så här mässa och skriptan bara så här, oh my god, så här, bort. Jag såg ut som en stor blå ballong i rutan. Och jag vet inte om jag, 2013, jag var kanske gravid. Ja. I don't remember. Så det blev. Det var en extra effekt helt enkelt. Men den kan jag inte riktigt glömma. Men du känner katastrofen måste ändå vara kvar. Ja. Här är en ny favorit. Oj vad fin. Petras fina Adore. Från Adore. Men till vardags då är det liksom träningskläder och... Eller guld. Eller guld. Ja. Okej, men här har vi ett badrum. Ett av tre. Ja. A little nonsense is what I need. Now if you wanna get the best of me. Are you smiling? Gud, alltså jag känner mig helt osminkad här, men nu får det vara så. Ja. Här är då, här har jag precis duschat. Lite detaljerat. Här är det lite blött och härligt. Men nioxin. Ja, du ser, den är ju nästan tom. Favorit. Det, eller vet du vad, det är det enda jag använder. Många frågar om ditt hår. Ja, nej, hur men, kan du ha så otroligt hår? Alltså det är ju bra produkter. Ja. Sen så växlar jag. När håret är i oordning på något sätt. Hårbotten fnasig, man är stressad, det är rött och irriterat. Då behöver jag liksom back to basics, rengöra på djupet. Och då är ju det där det jag använder. Nioxin är otroligt tycker jag. Ja men det är otroligt bra. Och den där inpackningen som står där. Ja, så bra. Den är... du. Det gör inget. Nej, den är suverän. Den är suverän. Bra. Och jag bräker ju på med detta. Ja. Tvättar inte håret särskilt ofta. Nej, det var det jag tänkte fråga. Fjärde dag typ. Men alltid balsamet i hårbotten. Det är ju... Ja. Lifehack. Jag vet. Det är då det blir så mjukt och härligt. Ja, och, precis. Kör du någon av dem också? Jag kan inte hålla det. Ja, men precis. Den här är ju... Det är perfekt att du nyss har duschat. Du kan ju visa grejer här. Precis. Den kör jag liksom så här. Layer lite. Och så i med den. Jag har ju ett bra hår av mig själv. Men jag har inte en bra hårbotten. Och jag ser att det växer och mår jädrigt bra de här produkterna. Så du har ju ett tjockt. Hår alltså. Ja, men det har jag. Men det har du i dig själv ju. Man måste ha tålamod med en rutin också. Alltså att jag har ju också genom åren så använt någonting i 3 veckor och så bara nej. Eller någonting och känner man, använd det ett tag och testa. Det tror jag är ett jättefel. Även om jag inte blåser håret typ nästan någonsin så kör jag det här värmeskyddet. Jag känner att det nästan är lite stylingkänsla på jag det. Jag tänker också att är det är lite vårdande. Ja, men det är väl lite vårdande. Exakt. Så att det är bara bra att ha i. Ja. Men det är typ det du tar i. Du tar inte i någon annan kräm eller hej och hå. Nej, jag gör inte det. Det använder jag. Och sen kör jag ibland lite av den här. När det blir för liksom torrt och just pressigt. Det. Lite gloss. Ja, lite. Jag vet inte, det också lite shining care. Torrshampoo, hur är det med det? Torrshampoo, absolut. Folk frågar ofta så här, hur gör du när du tränar nästan varje dag? För du Och det är ju bara att i med torrshampoo. Jag blir också blöt och äcklig i hårbotten. Men det skiter man i. Man får bara skita i. Det går inte annars. Nej, det kan du inte hålla på och tvätta det där på det varje dag. Nej, men det går inte. Du har lite kroppsprodukter här också. Ja, där har du ett bra torrshampoo. Ja, men där har jag ett torrshampoo. Du har ett till bakom dig. Mini torrshampoo i varje väska. Är det favoriten? Nej, alltså jag tycker att torrshampoo så här, hitta någonting bara. Och köp eller något som du kan ha. Så att du kan ha några små i någon väska eller i gymväskan eller vad det kan vara. För det är en lifesaver. Alltså ditt hår är ju så fint. Det känns som att du är så put together med ditt hår. Att du skulle ha så här fönar, så här lock eller du vet. Men det fönar, är du inte. Fönar ytterst sällan. Hur får du det så fint? Självtorkar ja, men det bara så. Det skadar väl håret också. Ja, absolut. Det är värme. Ja. Ja, men vadå? Du kan självtorka det här nu och så blir det fint. Nej, luggen är ju ett stort problem. Ja. Där får du dra en. Vad ska jag göra? Men har du ingen Dyson? Jo, jag har en Dyson. Ja, då ska eller den ligger i min dotters rum. Ja, för den brukar åka till Marias rum. Jag har ett riktigt bra tips. Ja, för jag har inte ens fått den och liksom... Men alltså, jag tänker att jag har för mycket hår nästan på den. Nej, alltså inte luggen kan du göra med den. Luggen kan jag med den. Ja, och då kommer du ju älska det. Ja, men gud vad bra. Då får du visa mig det. Jag ska visa det. Ja. Men du, det där Metal DX, är det ditt? Marianne som är 12 år, hon är... simmar 5 gånger i veckan och har fått sin mammas hår, men när man simmar i liksom klor och allting så blir man ju superkänslig. Så hon älskar det här. Det där är ett av mina absoluta favoritschampon. För det tar ju bort metaller och klor och så vidare. Ja, det är det. Precis. Så jävla, man kan verkligen rekommendera det för dem. Och sen så gillar hon också det här. Okej, everyday shampoo. Det är liksom hela familjens. Ja, men vad kul med det.
Det är... För det är så häftigt när man hittar en produkt och så inser man så här, men gud, det funkar ju. Ja. Och så kör ni lite Bepanthen till kroppen, eller? Ja, och så kör vi. Och så kör du simglasögon på det. Så kör vi ett sånt här kit när Ernst 6 år. Gör han det? Ta en påse dem. Ja, och ta en påse dem. Det här är bästa lifehack för att få en 6-åring att tvätta håret. Superbra! Ja, varför tänker ingen på det? Nej, vi kanske också går känsliga. Alltså. Känsliga tittare på honom. Alltså. Känsliga. Ja, så det är väldigt bra. Och så lite kroppsgrejer. Ja, och så den också är ju fantastisk. Är en sån här rivig torrborste. Aha, vi kör på kroppen. Känns väldigt Gwyneth Paltrow och torrborste. Ja, verkligen. Sätta igång lymfsystemet. Ja, sen ser ni också ett badkar här då. Mm. Kan du gissa hur många gånger jag använt det? Ja, då använder du säkert typ aldrig. Nej, en gång tror jag. Va? Men, det står men barnen ändå, badar väl? Ni ser här att det är så här helt dammigt här på badsaltet. Ja, för du har aldrig rört. Men dina barn måste gilla att bada. Ja, 6-åringen badar ju då. Man blir lite sugen. Men har du inte ro för att bada eller? Nej, jag har inte det. Den enda gången jag provade så kände jag bara så här, åh vad härligt, nu ska jag göra det här. Mm. Och så typ låg jag med läsplattan, tappade den i badet, kaffekoppen, helt så här, stressigt. Det var inget för dig? Nej, det var ingen hit. Nej. Men det är okej. Vad har du med där på hyllan? Ja, men den här använder jag ju nästan hela tiden också. Vad är det? Aldrig sett. Det här är sån här nagel, ni vet. Okej. För du går och fixar dina naglar eller? Ja, det gör jag. Nu ska jag göra det idag för någon... inspelning här som är lite dassiga. Men så, bra olja. Och så har du lite parfymer. Hur doftar Ebba Monsy då? Jag doftar, ska vi se, den här som ni ser. En favorit. Vilken är det? Det här är Lime, Basil and Mandarin av Jo Malone. Den är så trevlig. Så jag är ganska minimalistisk när det gäller det. Och inte så mycket doft. Hellre då liksom en härlig doftande hårprodukt nästan. Och så lite parfym. Den här gillar jag ju också. Mantles and Crayon. Jag tycker den är så god. Ja. Alltså det är ett spa. Ja, den är... Och den är också så här bra handväske. Exakt, bara rulla på lite. Ja, bara rulla på lite. Den gillar jag. Det här är faktiskt min andra sån här. För den är ju liksom inte en stark parfym. Nej, utan bara som nästan som en olja. Och så här är faktiskt min farmors gamla. Nej. Nummer 5. Ja, hennes gamla. Så hon hade liksom ett litet stash av såna i sitt badrum. Wow. Och när hon dog så plockade jag med mig några av dem. Och har dem här så kan jag liksom... Ja. Var hon väldigt beauty eller liksom gillade hon skönhet? Hon var en typisk Chanel-kvinna i små dräkter. Och upplagt hår och så. Ja, väldigt så. Och då... behöver jag liksom bara dofta på den så tänker jag på henne. Det är rätt häftigt med doft. Det är så jäkla coolt. Men jag kan inte använda den själv. Det blir liksom, nej, det doftar jag som det blir för mycket. Men du, jag ser, där har du till av dina varumärken. Eller? Ja, här har jag. Här har jag prover i nu som... Just det. Men du olika... har ju även smycken. Ja, precis. Det är helt otroligt så mycket du har. Och gör. Ja, nej, men detta är ju... Vad har jag på mig idag? Måste du har något hjärta. Jag har inte den här hjärtan på mig. Jo. Mina diamanthjärtan, så det är mina handgjorda. Så allting är diamanter? Allting är fine jewelry och det är handgjort. Mm. Och ska vi se vad som ligger här. Jag tror det brukar ligga lite, ni ser, här ligger lite olika prover och ett litet gytter av prototyper på olika saker. Gud vad roligt. Det här får jag ta tag i sen. Hur kom liksom smyckestanken till dig då? Ja, men jag är väldigt minimalistisk med mina grejer trots att jag jobbar med detta. Mm. Man vill ju bara ha de där så här favoritgrejerna som man kan ha jämt. Och jag måste kunna ha smycken som jag kan liksom duscha med, som är tidlösa, som håller. Och jag är inte en sån som håller på och byter hela tiden. Nej. Så då fick jag ett halsband av Johan som jag använde liksom jämt och så gick det sönder. Och så letade jag efter ett nytt. Och så började jag då jakten på det. Mm. Och i det så började jag tänka liksom så här, det vore ju fantastiskt att göra det själv. Och så gjorde jag ett själv. Och så började jag sälja. Och så gjorde jag med en guldsmed 20 stycken sådana. Mm. Och så sålde de slut direkt. Också för att jag liksom, inga återförsäljare, det är bara jag. Så det blir ju bra pris för handgjorda äkta grejer. Och gud, så är det. Så nu är det här hjärtat, såg jag nu att det har tagit slut igen. Då ska jag höra av mig till... guldsmeden, så ska han få knoppa ihop det är så fint att det är handgjorda. Det känns väldigt säker stil. Ja, eller hur? Och det känns väldigt keep it simple och exakt. Det man kan använda. Men du, här ser jag någonting som jag gillar. Ja, jag har precis lärt mig använda den. Jag fattade inte vad det var först.
Therese är en bra kompis till mig som gör det här märket Amelie. Precis. Hon var såhär, men Ebba, nu får du liksom börja använda det. Och jag bara såhär, men ja, vadå? Ja. Och det är ju helt otroligt. Visst, har du testat hårhandduken? Nej. Nej, för den är ju samma material, men är stor. Jo, fast den försvann också till min dotters rum, tror jag. Gud, hon har allt det fina. Vi får ta en titt där. Ja, exakt. Hon det tar det fina. Det kanske där vi egentligen borde göra det här. Men det här tar ju bort liksom... Den är helt sjuk, för man kan ta bara varmt vatten på den. Ja. Sen kan du ta bort allt smink. Ja. Utan någon... Eller så bara gossar man. Så gossar man med den också. Snuttefilt. Den är så mysig. Ja, men den är väldigt bra. Och så slänger man in i tvätten och så bara tjoff, tjoff. Exakt. Ja, väldigt bra. Men du, hudvård. Hur strikt är du med sånt? Är du en testare eller har du dina favoriter? Det kör vi direkt. Får jag dra av mig morgonrocken nu? Ja, är det okej? Ta av dig. Får jag klä av mig? Ta av dig, ja. Får jag sätta på mig kläder? Ja. Är det okej? Ja, gud. Ja, då gör jag det. Back again. Med Ebba Sport. Ja. Snyggt. Ja, men tack så mycket. Här är då min bästsäljande. Det är lite ribbat. Ja, så är det lite ribbat. Och så är det liksom bara underbara. Oj, vad snyggt. Och så hög liksom. Hög midja. Nice. Jag brukar liksom, folk får gärna komma fram så här, de bara åker de ner. Jag bara, nej, känn här. Ja, nej jävlar. Ska du släppa det? Men de är ändå stretch. Ja. Men de är ju verkligen, de sitter ju fast. Ja. Fin sport-BH också. Tack den är lite så längre. Mycket. Mm. Så, okay. Hudvård. Kaffet där. Ja. Mm. Här är det ett mantra som är liksom enkelt, snabbt och funktionellt. Här har vi då... Det minimalistiska. Ja, men är det det? Vad skulle du säga? Absolut. Du ska se hur jag har det hemma, så kommer du absolut tycka det är minimalistiskt. Ja, litet skräp här, men det är för sig. Det här är det jag använder. Vad rengör du ansiktet med? Rengör med en sån här bara. Balmet. Mm. Ja, tycker jag är väldigt bra. Ja, men jag är lite så här, älskar att testa grejer. Ja. Den, och sen älskar jag ju masker och serum. Mm. Just för när man är så sjukt trött och vill ha liksom som en kopp kaffe för ansiktet. Den här är, det den är till exempel. Ja, den gillar jag. Trevlig. Väldigt trevlig. Jag vet inte riktigt vad den gör. Jag vet, det känns bara så känns trevligt. Liksom, det är guld, kan inte vara fel. Nej. Jag hade i och för sig ett haveri med ansiktsmask för att jag tog en med lite för mycket riv i när jag skulle på tv-inspelning igår. Sluta. Och så bara kom jag liksom med stora röda pulserande fläckar i hela ansiktet. Nej. Ja, det var hemskt. Oj. Stackars makeupartisten. Då gjorde vi i och för sig det här hacket att vi la såna här liksom nästan över hela, över hela ansiktet. Smart. Det var liksom ganska smart. Jag bara, passa nu rinner serumet ut. Nu kan du lägga den där. Nej, men de här är inte så mycket i. Nej, de är lite så genomskinliga och härliga. Ja. Och sen går du ju på behandlingar då, eftersom du känner Therese, antar jag. Ja, det är ganska nytt för mig. Mm, det har inte varit någon som går. Jag har inte gjort så mycket, men det är ju banne mig fantastiskt. Ja. Så nu går jag kanske 2 gånger per termin, 4 gånger om året, något sånt. Therese är ju då hudterapeut. Jag går också till Therese. Du gör också det? Visst. På QVC. Therese är exakt. Mm. Hon är min kund och men då har vi liksom, hon bara, du måste komma och göra ansiktsbehandlingar. Hon har tjatat mig om att jag måste börja använda dem här. Och de har ju legat så länge. Älskar. Men hur ska jag använda dem? Men du är inte så, alltså det är när man blir så lite vätskefylld. Du vet, lite plufsig. Så här. När man fastnar. Ja, det är liksom, miracle. Du vet, dra så här. Så mera. Så liksom få bort plufset. Få bort vätskan. Mm. Men du är inte så vätskefylld. Nej, men det kan säkert bli. Ja. Ge mig några timmar. Så är det. Så blir vi svullna. Ja, precis. Exakt, så där. Och alltid bort från, exakt, alltid så. Ut. Så. Ja. Exakt. Här får man lära sig grejer. Gud vad bra. Ja, men så det är ju liksom lite roligt. Ja, men då gör du egentligen lite vad hon tycker du ska göra typ. Ja, det gör jag ju faktiskt. Så du har ingen favoritbehandling? Nej, jag säger bara så här, gör vad som behövs göras helt enkelt. Rädda mig. Ja. Sen älskar jag ju serum. Mm. Ska vi se vad vi har här. Massa kul. Det här till exempel. Och sen är det här en kladdig, välanvänd favorit. Det här är liksom också så härligt, lite pärlmors Oj, vad fin konsistens, liksom, konsistens på den.
Anti-wrinkle. Anti-wrinkle, men framför allt tycker jag liksom att det är... Serum är ju den här liksom extra... Det är som en kopp kaffe för ansiktet, eller hur? Jag är inte heller lika bry... Alltså, fuktkrämen, den ska gärna bara funka. Men sen serum, det är det som är boosten i allting. Liksom. Det här älskar jag. Serum kan jag köra 2 gånger per dag. Ja, du ser väldigt... Det var flera som skrev och frågade hur du kunde se så fräsch ut hela tiden. Oh, det var säkert... ett fan. Bett folk att göra. Bett folk att skriva in. Skriv och fråga. Okej, och så kör vi bara kort då. Fuktkräm. Jag kan dra på lite fuktkräm också. Det där ser jag också Therese har influerat i. Ja, där precis. Har vi Skin Better. Den där är också en favorit. De där... Också ett litet härligt. Har du något sånt, eftersom jag tänker du jobbar mycket, du har barn. Har du något sånt hack när du är trött och sliten och det är liksom... Är det eyepatches eller vad är det? Eyepatches. Eyepatches i kylen. Är ansiktet riktigt torrt och trött. Kan nästan ösa på med nattkräm på morgonen. För att bara få ännu mer. Dubbla serum, ös på. Som nu kan man nästan säga att ansiktet snart har druckit upp mitt serum. Då kan jag ta lite till. Då tar du. Bra ögonkräm, ansiktsmask som är overnight, att du lägger på kvällen och att du bara får götta in sig, jobba över natten. Har du ingen overnight ansiktsmask, men lägg ett tjockt lager med nattkräm, bara låt det sjunka in liksom. Så att man verkligen boostar in. Har du någon favoritögonkräm här? Jag växlar om, den här gillar jag ju. Jag gillar också och den här gillar jag. De två skulle jag säga just nu, favoriter. Jag tycker den här ger sånt lyft. Verkligen, och det här är liksom en klassisk bra ögonkräm. Och så förstås... Kör du lite mist? Jag kör inte lite mist, jag kör mycket mist. Men du, till vardags, smink eller inte smink? Lite. Lite smink. Och en till nattgrej som jag gillar väldigt mycket. Du kör lite natt nu på dagen. Ja, kör lite natt här. Oj, det är blått. Oj. Vad härligt, vad är det här då? Det är liksom en sån nattolja. Sleeping night oil. Väldigt härlig. Den drar in bara så. Den drar in lite. Det är liksom bara öst på med detta. Vet du, det här tycker jag är så trevligt. Det här konceptet måste jag fortsätta med att be folk inte vara fixade. Det är så trevligt. Var snäll. Nej, men det är så trevligt när man får se saker. Ja, men den här, ser du vad härlig? Ja, bara det att nu har är den väldigt blå kvar. Ja, men tänker jag. För det får väl vara så. Alltså, du får väl gå ut så. Ja, nu möter problemet. Emilia. Nu börjar problemet med luggen. För nu är den överallt. För att nu, jag klippte ju lugg för typ 2 veckor sedan. Och så tar det liksom 5 minuter innan jag börjar så här inse att jag gör så här hela tiden. Man blir ju galen på en lugg. Ja, så och så kände jag då så här, ska jag ha lugg? Så typiskt mig att klippa en snygg lugg och hela tiden liksom bara göra så här. Ja, dra bort den. Funkar inte. För du tränar ju också konstant. Det här är ju hemskt. Men jag ska lära dig. Här är en lite kul grej också. Vad är det här? Nej, här, den här, titta vad det står här. Ebba? Ja. Ebba, den får få en liten plock. Hunden är så. Ebba Half Eyelash. Ja. Vad är detta? Nej, men jag hade ett projekt där jag skulle göra Ebba Beauty. Nej. Så jag jobbade liksom i 1,5 år med att ta fram olika multiprodukter. Ett perfekt så här multibalm. Just sån här som jag älskar. Vad är det där? Ja, men det här är en tester på en sån här minimal, du vet. Sån ögonfransböjare som jag vill böja bara några stycken på slutändan. Ja. Så får du liksom med dem här också. Så det är väldigt roligt. Så jag har kvar alla mina tester på Ebba Beauty. Men det blev ingenting. Nej, för att jag kände bara så här. Jag hade lagt massor med pengar, jättemycket tid. Och det var grymma produkter. Men så kände jag bara så här. Alltså det finns så många som gör detta så mycket bättre. Hur ska jag kunna slåss i den här världen? Och ena sidan kan jag ångra lite. För det här var typ 5 år sedan. Tänk om jag hade gjort det. Ja. Kanske hade suttit här idag och jobbat bara med det. Men vem vet, någon gång kanske. Det där har jag typ aldrig sett. Proverna kommer till användning. Och sen har du en liten Dior där bredvid. En liten Dior och sen en liten Aquaphor. Ja, men det där används flitigt. Den är flitigt använd. Och så förstås de. Lite Chanel nagellack. Ja, och sån här gammal goding. Vad är det där? Men det här vet du ju. Ringblomsalva. Nej, aldrig. Till torra fläckar och allt sånt här. Ja, det är en gammal husmorskur. Ja, det är en sån gammal husmorskur. Ja. Jättebra. Ringblomsalva. Men du, ska vi bege oss med ditt tänk då? När jag ska få äran att tända lilla ljuset. Tänder ett ljus.
Gud, jag är så julvärd här. Alltså, jag tycker den doftar ja, men lite spaigt, lite fräscht. Hur kan man beskriva doften? Ja, men det är som en altardoft. Altardoft? Ja. Nu får vi piffa lite här. Det är fina besök. Ja, nu har jag ingen spegel. Ska du sminka mig nu då? Hur gör vi det här? Du måste ha en spegel. Har du det här i? Ja. Ja. Där finns det en spegel. Den är väl använd. Berätta, hur gör man en dag som denna? En dag som denna är det liksom bra hud som grund. Vad är nu? 4 serum och 2 nattkrämer. Perfekt. Vad tar du på nu? En favorit. Den här kommer ju då inte från Sverige, det ser jag ju direkt här, eller? Great Britain. Ja, precis. Det är har du några sådana grejer som du köper utomlands? Den ja, det köper är den. Utomlands. Mm. Ja, den är super. Jag har förstått det som att du ofta reser med handbagage. Alltid reser med handbagage. Hur gör du? Ja, men med gör saker? Gör du inte det? Nej, alltså jag behöver så väskor. Så här stora väskor med skönhetsgrejer. Jag måste ha schampo. Småflaskor. Ja, det packar över till småflaskor. Ja. Och kräm, alltså. Ja, men jag har småflaskor och det är redo. Då har jag liksom ett litet nödkit där. Shampoo på det, minitub med tandkräm. Sen är det liksom klart. Och så en liten solkräm och det där lilla solsticket som jag har. Behövs inget mer. Bra hud som grund och sen, nu är jag helt ärlig här. Det här ni ser ju här, det här är ju liksom en välanvänd palett. Jajamän, här har du använts. Här används. Då kan jag liksom bara svepa över här. Var kommer den här ifrån? Det här är Linda Hallberg tror jag. Ja, det är lite utsedda. Så jädra bra. Den här grejer. Har du gillat i alla fall. Älskar Linda Hallberg. Jag tror det finns annat mer från henne här. Hon har också en glowtub i alla fall som jag använder väldigt mycket. Ja, den här. Älskar. Ja, den tycker jag är suverän. Mm. Men vadå, så nu kör du, har du liksom ingen foundation eller? Jo, då har jag lite concealer om det behövs. Okay. Då kan jag köra lite av den här och har jag typ 3 färger. Mm-hmm. För att Lancome man, Skin Feels Good. Ja, det här är en sån bra bas. Och så har jag en, vad har vi den då? Ja, men här har jag en concealer. Från Clinique. Ja, som jag kör liksom bara lite. Nu känns det ju väldigt läskigt att göra det här utan. Spelar. Det är bara sånt här Emily kan göra. Mm, och som också har så här armar och kan sätta upp håret i, är du ju helt otrolig. Otrolig. Jag är imponerad av dig. Man har sina grejer man gör så att säga. Ja, verkligen. Mm. Då har du lite concealer runt från näsan. Mm. Om det behövs, mer eller mindre. Vet du vad, det behövs alltid lite concealer. Och så har vi lite foundation. Mm. Och sen kör vi lite rouge eller krämrouge. Den här tyckte jag var lite kul. Den har faktiskt använt en hel del. Från All I Am Beauty. Och så gillade jag det här. Jag som älskar sån här bra att det är praktiskt. Att de gick och klicka isär väldigt smidigt. Och klicka ihop med någon som man gillar. Liksom. Precis. Mm. Och då har jag klickat ihop den här. Perfekta krämrouge. Ska jag våga göra så här nu? Ja, helt, gud ja. Utan. Här har du lite spegel sen. Ja, lite dassig spegel sen. Så kan du titta vilken jag har satt ihop den med som jag gillar. För det ska jag säga. Herregud, det blev ganska mycket. Då ska jag säga dig att det är Romantic Plum. Och sen har du Medium Baked, som är någon kaffe. Slags brun. Ja. Och sånt här är ju så härligt när man jobbar som jag gör och får träffa massa grymma makeupartister. Då plockar man på sig massor med knep från dem. Och krämrouge stick är ju ett sånt knep, för att det kan du använda som rouge. Och så kan du även ta det på läpparna. Och du kan använda det, ja gud ja. På läpparna och även lite som lite... Mm. Ja, och samma med den här bronzergrejen kan du ju, jag brukar köra typ sån, ja men lite bronzer, lite på ögonen. Precis, alltså, så fint. Man kan bara gå lös. Ja, den tycker jag är underbar. Men kör du lite bronzeraktigt eller brukar du? Ja, det brukar jag göra. Och sen har vi ju den här gamla favoriten som jag älskar. Lancomes krämpenna. Som är en också en sån här lifehack. Den går inte att göra fel med. Nu åkte min sista snutt av pennan. Allting här, ni ser det som misär. Det är nästan slut. Nej, det var det minsta. Du, nej, det var ändå kvar. Ja, du får ju stoppa tillbaka den där. Så. Där. Vad gör du med den här? På ögonen? Ja, men den bara liksom målar man på så lite. Mm-hmm. Så där. Det är en sån grej som inte kan bli fel. Man bara kladdar kan lite. Och man sen... bara kladdar lite. Ja. Kolla, jag får många frågor om nyansen på den. Jag tror den heter någon slags... 04 brun Captivant. Jaha, det är inte cappuccino. Nej, Captivant. Ja, väldigt fin. Och sen har vi ju då förstås den viktiga brynpennan från Rapid i Ash. Mm-hmm. Som jag älskar.
Och då tycker jag den är bra eftersom man kan borsta till. Går du att färga lite. Dina bryn? Jag går färga mina bryn eller färga dem själv faktiskt. Yes. Bara öser på lite färg. Noppar alltså? Noppar inte. Nej, de ser ut så. De ser ut så här. Och ja, kör på lite med den så. Mm. Och så förstås gamla goda. Oj! Det där måste ju din dotter ha sett på TikTok också. Ja, jag vet. Så roligt. Black för att honey. Mamma hade alltid Black Honey när jag växte upp. Ja, jag liksom växte upp med Black Honey. Alltid. Hon hade en Black Honey i varje handväska. Nej. Och så bara blev det en sån grej. Det, ja, det har ju blivit så stort. Ja, den har slut överallt. Så jag blev helt besatt och köpte 3 stycken. Och har dem nu i varje väska också. Så känner mig som mamma. Men den är ju väldigt snygg. Jättefin. Snygg. För att den också bara anpassar. Lite. Ja, den är väldigt bra. Och så har vi förstås en bra eyeliner. Mm. Är du duktig på att lägga det? Alltså jag vet inte om jag... Jo, det är duglig. Och så en bra mascara. Mm. Kör du mascara till vardags? Nej, det gör jag nog inte. Utan då är det lite bas bara som du. Då är det lite bas. Mm. Ja, lite så här. Men de här, vad håller du på med de här och gör då? Ja, vad gör jag med de här? De här kör jag bara liksom lite så. Ja. Lite rouge. Och så kan jag köra lite som med den här kan jag dutta lite och lite skugga. Du mixar över lite. Mixar lite för att få lite liv. Men det här är ju liksom min, eftersom du frågade om Lifesavers, en bra palett med rouge, skugga, allting i tycker jag liksom är suveränt. Den där kan du ju ta med på flyget. Den tar jag med på flyget och då har jag liksom det är ingen allt. Vätska. Då har jag allt. Ska jag våga lägga en liten eyeliner nu? Ja, men du har ju mycket, koll på läget. Mycket svart tycker jag är härligt. Antingen eller. Ja. Så liksom minimalistiskt eller mycket är nog mer jag. Men när du går på fest, låter du någon sminka dig då? Nej, då öser jag på med massa svart. Okej, okay. Då blir det bra liksom. Ja, då blir det bra. Jag kan liksom gilla svart runt hela ögat, svart i ögat. Okay. Även ösa på med lite eyeliner här på insidan tycker jag är härligt. Ja, det tycker jag också är ett sånt hack. Mm. Fransarna ser så täta och härliga ut. Nej, men vad menar du nu? Nu har du ingen fransbär. Nej, nu har jag ingen fransbär. Det får vi låtsas helt enkelt. Ja. Och förstås ett bra Prep and Prime transparent puder. Mm. Från MAC, Prep and Prime. Och så här finns en till ansiktsmask. Mm. Det är alltid älskar min ansiktsmask. Du har lite härligt... Och den gillar jag väldigt mycket också. Vad tycker din dotter om att du har... Nej, men det älskar vi båda två. Ja. Det är väl härligt att man kan... mötas eller hur? Sånt. Har du någon favo av dem? Ja, men jag gillar jättemycket av deras läpppennor. Deras, ja, men mycket krämprodukterna. Jag älskar de här rougen. De är lite småkrämer liksom. Ja, det håller de jag med. De där gillar ju väldigt många. Mm, väldigt. Deras väldigt bronzer. Nice. Ja, men precis. Ska vi ta tag i luggen nu eller? Ja, vi tar tag i luggen nu. Gör vi det. Här har vi en Dyson. Mm. Och den här är så bra, för det här är ju en sån rundborstgrej. Så den är så enkel. Så du tar bara din lugg så här nu. Mm. Och så snurrar du in den på den här. Du, upp dit. Och sen knäpper man av den här. Så. Så sitter den kvar i håret. Kan du gå runt med den hemma? Men det har jag inte tid med. Vadå? Ska den sitta där? Nej, men det behövs inte. Alltså du kan också bara stå och göra det. Men tänk dig på morgonen när du håller på. Då kan du bara så... föna lite snabbt, sätt upp den där, sen går du och sminkar dig lite. Så tar du ut den innan du går. Vi snackar, det här är 90 sekunder. Ja, den behöver bara sitta så. Okej. Okay. Eller du kan ju liksom gå runt och klä på dig eller vad fan du vill. Det är ju jättebra, sitter den ju bara där. Ja, okej. Vi gör det här nu. Mm. Okay. Exakt, så då hade jag tagit det där, hela det där partiet. Så. Hela det där. Mm. Vissa lägger den ju också bakåt, då blir den ju mer liksom så här. Ja. Jag tänker att du vill ha den mer inåt så. Ja, det vill jag nog. Mm. Då kör du den inåt, åt andra så. Hållet. Ja, exakt. Kör igång den där. Mm. Alltså det är spännande. Och så ska det här stoppas in där då. Mm, du kan börja föna. Du kan börja föna nu. Mm. Och så kan du liksom dra den lite fram och tillbaka så här. Alltså som du håller på med nu där. Det här nu du hade kunnat lämna den i sen. Vet du vad ett annat tips är? Nej. Om man tycker att den delar sig. Nu har ju du hållit på med den så mycket. Det är att man gör så här. Att man drar den så här. Lite ditåt. Man drar den lite ditåt. Och tappar den liksom sin virvel. För då har ju gått och dragit den hela tiden i mitten. Och det är här nu man hade kunnat stoppa den. Och öppnat upp den. Hallå? Och lämnat en spole där liksom. Okay. Så är folk på TikTok. Aha, förstår du? Och så går det bara runt så. Tills det har svalnat. Och sen kan du ta ut den.
Så, för att jag tycker problemet med luggen är också att jag vill liksom att den ska gå, den får inte vara så här så. Jag vill ha den lite ner. Ja, men då... Så någon gång satte jag till med ett spänne liksom exakt. Ner. Det är också ett jättebra tips. Att man nästan, men du säger nu får du ju jätte... lägger det sig. Tack Emelie, thanks for everything. Jo, men det här är toppen. Det här är toppen. Ja, alltså det är... Jag säger att det är svårt, jag ångrar min lugg nu. Nej, gör jo. Inte det. Den är jättefin. Nej, det här flyger inte. Alltså det är svårt. Ser du, nu blir det för mycket. Ja, men den kommer ju lägga sig så fort du har gått. Nej, men jag går ju utanför nu. Ja, och då har den ju lagt sig. Men du kommer ju aldrig orka ha lugg för att du petar i den hela tiden. Sätt ett spänne där nu då, så att den liksom lägger sig ner. Men ser du, nu har den redan börjat lägga sig. Ska vi se. Okej, så här. Exakt. Nu sätter du ett spänne där. En liten nål här. Ja, för du ser, nu har du fått en liten böj i den, så den är lite fin så. Och så sätter du där. Så har du så där nu tills du går ut. Mm, det här är ju ett bra tips. Ja. Så. Utan det skulle nästan fått en ännu bättre, men liksom ja, ännu mera hårdare i. Men väldigt många, nu skiljer du dig lite då från hur många. Många vill ju ha det där, alltså jättelyft och så ska den liksom... Ja, så. Jag vill i och för sig ha den lite mera så. Mm. Ja, men då behöver du ju trycka, då ska inte du ha så mycket volym där. Nej. Då får du sätta ett litet spänne där. Ja. Ser du, det där hade varit fint. Det där hade varit fint. Och då kan du bara sätta ett spänne där. Men den kanske... Den kommer bli så. Så svårt. Okej, nu måste du fixa till den här. Nej, men nu börjar det kanske närma sig någonting. Exakt, det är det jag menar. Nu sätter du ett spänne här bara. Mm. Nu får du gå så där. Mm. Och så hade du kunnat haft den på andra sidan. Ja. Ja. Tack Emelie för allt. Bra. Tack för lektionen. Lektion. Okej, då är vi vid vårt sista segment som är att du ska välja dina liksom toppfavoriter. Topp på listan är att jag vill ha dig varje morgon som fixar min lugg. Mm, nu börjar den lägga sig. Ja, så nöjd. Mm. Två, bra serum. Var generös, morgon och kväll. Tre, magiska handduken som tar bort allt. Fyra, en sån här. Vad är det där? Det här är ju min älskade multibonsalva. Okay. Som reparerar och lagar allt. Den här är från Scratch. Det är liksom någon slags intensivvårdande night repair. Funkar liksom för alla trasiga nagelband. Så lägger man på det och så vaknar man nästa morgon så är det helt narigt allt. Alltså, aldrig den hört är om så det här märket. Bra. Men det är liksom deras eget. Det är något. Ta lite för att testa. Scratch. Nej, den är... Jag har testat så många. Det här är också en favorit. Lambert Staffsings... Man kan till och med ta den lite i luggen. Ja. Eller hur? Balmet, ja. Balmet. Du tar balmet. Ta lite nagelbalsamsbalm i luggen också. Allt. Det finns inga fel, eller hur? Nej. Jag har hittat mer saker som sticker ut. Ja. Hittar du ännu fler frågekort? Nej, de låg i stor överallt. Hög där. Ja. Så det här tycker jag är lite kul. Kommer du fortsätta med det här nu när alla mot alla inte... Vi fortsätter med det här. Ja, det kommer jag nog ändå. Ställ inte mig en fråga. Alltså, nej. Du vet att det är mitt alltså, trauma för mig. Julius Caesar lär ha sagt Veni, Vidi, Vinci. Vad betyder det? Ingen aning. Jo, det kan du. Nej. Jag kom. Jag såg. Jag segrade. Dig vill jag ha bredvid mig nästa gång. Perfekt. Ja, så himla. Jag vill verkligen ha dig bredvid mig. Det ska jag säga dig. Den här, finns det vilda isbjörnar i Sverige? Nej. Nej. Men gud. Titta, vi kan. Är det här också barnfrågor? Säkert. Jag blandar, det är barn, precis. vi kan barnfrågorna. Och vet du vad, du är otroligt bra på alla make-up-frågor dessutom. Exakt, det är de jag kan ta. Ja, vi fick en fråga i Alla mot alla om setting spray. Nej. Så var det så här, vad är det här? Det hade jag ju. Ja, precis. Det jag kunde briljera. Var är Emelie? De här tycker jag ju är, varför har inte folk det här till sina barn som inte gillar att tvätta sina hår? I don't know. Nej, alltså jag får sälja dem dyrt. Jag tycker också det är spännande med att jag aldrig har sett en sån här och att du skulle ta fram något sånt här. Ja, jag blir lite sugen nu igen. Ja, det är väldigt jag tycker roligt. Det alltså. Då tänker jag, ska man göra beauty så måste man ju komma på de där grejerna som just det här multibalmet, de här sakerna som alla vill ha. Och att du har en pralin med dig själv. Det är otroligt. Men att du har skrivit din nya bok. Ja, du får lyssna. Absolut. Har du Storytel? Nej, jag har inte det. Då löser vi. Men det kommer jag ju absolut att fixa. Det löser vi nu. Du, tack snälla för att vi fick komma hem till dig och sno din tid. Tack snälla för hjälp med luggen. Ja, men du, varsågod. Alltså, evigt tacksam. Jag kommer tänka på dig varje morgon när jag står där och bara... Med den där Dyson-grejen. Ja, det kommer jag göra varje morgon. Varje. Tack snälla för att ni tittade på det här avsnittet. Vi ses snart igen. Hej då!